Hej och välkomna tillbaka till kanalen. Ja, hoppas välkomna. Allt är bra med er. Detta är alltså tredje avsnittet av Gravidserien. Tredje avsnittet av Gravidserien och idag går vi in i vecka 31. Det är söndag och vi byter vecka. Ja. Vecka 31. Mm. Och det rullar på. Jag har faktiskt skrivit upp här, alltså man har ju börjat få lite små grejer har ju börjat komma. What? Alltså så här. Jag var ju tvungen att skriva upp för att annars skulle jag glömma av det. Fuskla. För att första som jag skrivit är Gravidia Deluxe. Den har kommit för att stanna, verkar det som. Eller vad säger du? Ja, det är lite, du kommer lite i samma nivå som mig då. Och, nej, man får skriva upp listor på allt. Precis allt för att inte glömma av någonting. Och ja, sen glömmer man vissa saker ändå. Typ som att kolla på listan. Det är så bra. Sjukt bra. Sammandragningar fortsätter att komma. Vissa dagar ganska mycket och vissa dagar mindre. Alltså några dagar har jag haft upp mot 30 stycken. Och det är ju tydligen ganska mycket. Men det är ju ingen fara så länge de inte gör ont. Så vi får lita på det. Mm. Och bara försöka ta det lite lugnt och lyssna på kroppen. Lättare sagt än gjort. För Evelina. Ja. Men jag har ju förmodligen en ganska känslig livmoder som kanske får sammandragningar av att bebisen rör på sig mycket. Verkar det som också. En annan grej, trötthet har börjat komma nu. Typ senaste veckan va? Känns som. Så känns det som att då jag, det skadar liksom inte att ta en nap mitt på dagen någon gång. Du behöver ju det. Ja, typ. Det känns som att nu, ja, kroppen, ja, börjar bli trött. Jag vet inte. Jag kanske inte sover så jättebra på natten. Jag vaknar typ av minsta lilla så att... Ja, jag vet inte. Men jag börjar bli lite trött i alla fall. Och andfåddheten, men den har ju varit ett litet tag. Men jag är fortfarande pigg. Fortfarande. Mm, det är bra, det är bra. Hur mår du? Jag mår bra. Inga krämpor? Nej, magen växer inte än. Nej. Ja. Sugen på sutt. Hela tiden. Pratar du om mig nu igen? Okej, en annan grej är att man är sugen. Alltså inte på godis typ, men mest fika. Ska vi visa magen? Visa magen. Visa magen i vecka 31. Vi tyckte att jag hade börjat få typ en rand ovanför någon nu också. Hallå. Men jag tror inte det. Ja. Så här ser det nu i alla fall. Fin. Den växer. Än så länge inga bristningar. Nej. Får man vara tacksam för så länge det varar. Men vi kan ju faktiskt, eller jag kan tipsa om den här. Den är så skön att smörja in med. Bio oil. Eller vad det heter. Inte sponsrat inlägg. En olja i alla fall som vi smörjer in magen med varje kväll. Och morgon ibland. Som är jätteskön faktiskt. Men det är väl typ det. Sa vi förresten vart vi var? Nej. Vi är på bed and breakfast I Ripa. Ripa. För jag har ett läger måndag till onsdag nu på påsklovsveckan. Så därför är vi här. Ja. Men idag så tänkte vi i alla fall göra ett quiz. Ja. Jag vet inte vad det är för quiz. Nej, inte jag heller. Jag har inte tittat på frågan. Men vad handlar det om? Vad heter? Om typ testa dig själv om barn och föräldraskap. Hur mycket kan du? Och det här ska vi gå ut med offentligt. Vad kan du om barn och föräldraskap? I Sverige får föräldrar rådet att ge sina barn en specifik vitamin under barnets två första levnadsår. Vilken vitamin är detta? Jag vet. Är det E-vitamin, D-vitamin eller AD-vitamin? Du måste ha D-vitamin. Yay! Ja!
Vilken av nedanstående sjukdomar identifieras med hjälp av PKU-test som görs på alla nyfödda barn? Är det Down syndrom, hemofili, blödarsjuka alltså, eller kongenital hypotyreos? Okej, jag vet inte alls. Jag trodde du skulle veta det, så jag tänkte lite där på hur du uttalar det så här. Det där sista lät ju inte som att du visste vad det var. Jag tror det är blödarsjuka. Det tror jag med. Jag visste ju att det inte var Downs i alla fall. Ja, det visste jag med. Okej, vad kallas barnets första bajs? Barnbäck, barnbläck eller barnnäck? Jag har ingen aning. Vet du inte? Bäck. Barnbäck. Yay! Yay! Vilken sport förknippas med en förälder som gör livet så enkelt som möjligt för sitt barn? Motocross. Hockey, curling eller friidrott? Vad, jag fattar inte frågan. Vilken sport förknippas med en förälder som gör livet, alltså vad säger man om föräldrar som gör livet enkelt för sitt barn? Curlar. Ja, bra. Det vanligaste namnet på pojkar 2016 var Oscar. Vilket namn på flickor var vanligast samma år? Jag tror det. Jag tror det är Alice. Det tror jag med. Yay! Se till när det var ett svårt quiz. Vilket av följande livsmedel ska man inte ge ett barn under ett år? Jordnötter. Jordnötter, apelsin eller honung? Jordnötter är inte ens svårt. Tror du? Jag vet. Det är fel. Va? Är det honung? Ja, eller jag tror det i alla fall. Jag tror att det är honung. Inte ens. Vid vilken ålder bör man ha fått alla mjölktänder? Vid 3 års ålder, vid 5 års ålder eller vid 7 års ålder? Jag vet inte. Ska vi ta 5? 5. Nej, du får 3. Nej! Ska de ha fått alla sina mjölktänder då? Okej. Okay. Vad står förkortningen, fast i och för sig, man börjar ju typ tappa tänder när man har 5? Eller 7? Jag vet inte. Jag har kvar alla mina mjölktänder, inte fått alla. Vad dumma vi framstår som. Nej, jag sa nyss att det var lätt test. Okej, vad står förkortningen BVC för? Barnavårdscentralen. Barnens vaccinationscentral, barnavårdscentralen eller barns- och vuxencentralen. Vad sa du? Barnavårdscentralen. Ja! Yay! För att förebygga plötslig spädbarnsdöd så ger Socialstyrelsen rådet att barn ska sova på rygg, mage eller sidan. Jag vet. Sidan. Tror du? Ja. Ska vi ta det då? Nej. Ska vi ta det du tycker? Men va? Rygg. Varför är det så? För att ligger de på sidan så kan de ju typ komma emot någonting, tror jag. Mm-hmm. Ligger de på rygg så har de liksom... Jag vet. Jag tänkte typ om de skulle kräkas eller något. Mm, det är sant. Okej, fråga 10. Ungefär hur många timmar per dygn sover ett nyfött barn? 9-10 timmar, 12-13 timmar eller 15-17 timmar? Beror på hur hungrigt det är. Jag tror jag vet. Jag tror det är 15-17 alltså. Ja, det tror jag med. Yay! Alltså jag har en grej, jag måste flika in med det. Alltså så fort den här bebisen rör på sig så vill jag, alltså så bara tar jag där för att känna. Alltså jag vet inte varför. Jag kan inte låta bli. Du borde ju typ nästan ha en hand inprintat i ditt skinn eller? Typ. Men ibland så är det kanske för att det, alltså den har blivit ganska stor nu. Vi kan kolla det sen i Libro-appen som vi använder. Men den har ju blivit starkare. Starkare. Stark som pappa. Och trycker liksom ja, ganska hårt. Och det är lite obehagligt när den gör det emellan magmuskulaturen. Alltså typ vid naven i mitten här. Så då vill jag typ hålla en hand där. Jag vet inte varför. Okej, återgår.
Vilken kroppstemperatur har normalt ett barn när barnet är friskt? 35 grader, 37 grader eller 39 grader? 37. Tror du? Ska du ta 37? Ja, 37. Okej, okay, jag blir lite osäker. Jag tror 35 eller 37, jag kommer inte ihåg. Jag har ju dock... Kommer du inte ihåg vad du tror? Men jag tror något utav dem, men jag kommer inte ihåg vilket det är. Jag har jobbat på förlossningen och tagit tempen på nyfödda barn. Men... Ska vi ta 37? Ni ska känna er säkra även om ni var där när hon jobbade. Då hade vi gått! Vi tar 37. Yay! Ja, det var det! Jag sa det då. Jag får med att alltså, de skulle ha typ 30... Nej, okej, inte 35. Det är lite lågt. Mm, nästa okej, fråga. Nästa fråga. Sista frågan. Barn kan normalt sitta själv vid drygt 6 månaders ålder. Vid vilken ungefärlig ålder lär sig barn ofta att gå själv? Runt 8 månader, runt 12 månaders ålder eller runt 18 månaders ålder? 12. Yay! Alla rätt. Du fick 9 av 12 rätt. Godkänt. Du har en helt okej kunskap om barn och föräldraskap. Det finns mer att önska, men dina kunskaper är tillräckliga för att nå gränsen för godkänt. Bra jobbat. Är dina vänner bättre? Ja. Ja. Så var det med dig. Det var det. Ska vi kolla hur stor bebisen är? Det tycker jag. I den här veckan. Och vi använder oss av typ 2 olika appar, mest en. Och det är Libro. Vi har ju inte läst om denna veckan. Nej. För det kommer upp så här för varje vecka man går in i, så kommer det upp ny text att läsa liksom. Men det kan vi göra en annan gång. Men här står det i alla fall 69 dagar kvar. 30 plus 0, alltså 30 fulla veckor har vi gått nu. Och 76% är passerat. Alltså det där är ju rätt sjukt. Det är 69 dagar kvar. Tills den är beräknad att komma. Mm. Det är inte så mycket alltså. Ska vi se om det står någonting här om hur stor den är. Okej, vi kan kolla på 1177. För det känns som att det är ganska säker källa ändå. Eller man vet ju inte. Alla barn växer ju olika. Men ungefär då. Så väger bebis... 1,6 kilo. Snart 2 kilo. Mm. Och längden är ungefär 43 cm. Och i en annan app så står det liksom... så stod det 37 cm. Så att det... Ja. Mellan 37 och 43. Och vi sa ju att ni kanske skulle få hänga med till barnmorskan den veckan. Men det blev tyvärr inte så. Vi får hoppas att ni kan följa med nästa gång. Ja. Det är inte jättemycket att se där, men ja, det kan vara kul. Ja. Hoppas att ni ändå gillar den här videon som mest var snack denna gången. Men framöver ska vi ju tvätta bebiskläder, vi ska fixa ordning och allting, vi ska bädda sängen. Vi har en hel del att fixa. Mm. Och nu blir det mer vanliga vloggar också, för nu drar cross-säsongen igång på riktigt. Och det är SM i helgen. Ja. Helgen som kommer. Så då är det racevlogg, racefilmer och allt möjligt. Så det är bara att hålla ut. Håll utkik på kanalen. Glöm inte gilla, kommentera och prenumerera. Och klocka. Så syns vi nästa gång. Och skriv här nere vad ni vill se på de här filmerna. För det är så där vi ser och lyssnar. Så vi får lite förslag. Ja. Ha det bäst, så syns vi. Hejdå, hejdå!